Det är jag som är Otto i OT Analytics. I ett tidigare klipp så berättade jag om mig själv, hur OT Analytics började, och i slutet av det klippet så sa jag att nästa klipp skulle handla om hur OT Analytics sen har växt och utvecklats. Och det handlar det här klippet om. Ja, så när jag då hade mejlat mina vänner om min Swedencare-spaning och i takt med att Swedencare levererade under ett 2018 som var ganska surt på börsen i övrigt, så spred sig det här mejlutskicket. Det var ju givetvis då mina vänner som drog det vidare till arbetskollegor, familjemedlemmar och andra kompisar. Och jag fick in fler och fler som ville läggas till då till mina utskick. Och det här fortsatte, och jag lärde mig ganska snart att skicka Gmail, då får man ha max 99 eller 100 sändare i ett utskick. Sen måste du börja dela upp det i flera utskick. Och i slutet av 2020, då var jag uppe i över 300, närmare 400 följare. Och det var inte direkt hållbart att sitta och skicka samma mejl 4 gånger och hålla koll på hur jag hade grupperat de här personerna. Utan då insåg jag att det här, ska jag fortsätta med det här så måste jag lägga i en växel till. Ja, och november 2020 då byggde jag min första hemsida, och den såg inte ut som den här. Det var hemmasnickrad HTML-bygge på baserat på över 20 år gamla kunskaper från gymnasietiden. Men jag hade i alla fall någonting på plats där jag kunde också lägga ut mina analyser. Och så gick jag in i en kostnadsfri mejlplattform, MailerLite. Det är viktigt när man gör mejlutskick att man inte fastnar i spamfilter. Och då behöver man ha en anförtrodd funktion för det och konfigurera det, vilket jag fick sätta mig in i. Sen har ju verksamheten då växt. Följare har ökat markant. Och då ställde jag också krav på att göra ännu bättre analyser. Så att jag blev mer och mer engagerad i att göra mer och mer professionella analyser med one-pagers och så vidare som jag har berättat om i tidigare klipp. Och också att kontakta bolagen som jag analyserade för att komma nära ledning och styrelse eventuellt och bottna och få svar på många frågor. Parallellt med det här så var jag engagerad som paddelspelare som många andra medelålders män under pandemin. Men det gick så långt att jag 2021 så sponsrade jag den här killen, Martin Andornino, på World Padel Tour. Han spelade med Daniel Windahl som var Sveriges bästa och är Sveriges bästa spelare på touren. Och de gick och vann en del tillsammans. Och det var ju lyckosamt att ha OT Analytics på de tröjorna. För jag var då en av hans få sponsorer när han kom till Sverige. Sen blev Martin tyvärr skadad under 2022. Så det var ett tufft år på många sätt, även på börsen. Själv hade jag under 2021 dessutom blivit delägare i en galopphäst. Den sprang och vann sitt första lopp, men hästar ska ju ha både foder, träning, sprutor och transport, så att pengarna rann ju bara ur och det var mest en förlustaffär, så att den där hästen klev jag av, kan man säga, lite senare. 2022 var ju sedermera inget vidare år. Då fick jag dra ner lite på sponsring och annat för att återhämta portföljen då. Men sen har det växt genom discorder, placeras forum, var tillbaka i december 2022, word of mouth, så att på den vägen är det. Och den nya hemsidan, den lanserade jag för ett år sedan i årsskiftet, vi gick in i 2024.
Och den fortsätter jag bygga på, där nu YouTube är det senaste. Ja, så lite om mina följare. I snitt så välkomnar jag en ny följare per dag. Vilket har ökat efter Pro Hearings, vilket innebär att YouTube har ju ett fantastiskt genomslag, och därav också att jag startade det här initiativet. Jag har ju 2 bolag jag bevakar som inte idag är bevakade av något analyshus, inte Lego och SOT. Det har också drivit en del följare. Öppningsgraden av mina utskick ligger runt 80%. Det är jag stolt över, för det är viktigt som sagt för att inte fastna i spamfilter och ha bra statistik. Men jag rensar också ur dem som givetvis inte vill vara med, och så är det många som kanske också väljer själva att inte vara med. Men det är betydligt fler som vill vara med, vilket jag tycker är väldigt kul. Bland följarna så har det en väldigt bred skara olika profiler. Det är allt från småsparande, studenter, det finns miljardärer och mångmiljonärer. Det finns unga, det finns pensionärer, du har idrottspersonligheter, idrottsprofiler, välmeriterade. Du har medelgoda motionärer, paddelspelare, egenföretagare. Du har bankanställda, privatrådgivare faktiskt. Du har andra nationaliteter, tyskar, polacker, flera andra länder också. Du har allt från Norrland till Öland, och du har vissa försiktiga generaler, och du har hugade investerare som tar stora beslut, tänkte jag säga. Du har börsanalytiker, du har daytraders. Och det gemensamma är ett gediget intresse för värdebaserad placering. Ja, och där är vi fram till nu. Det finns en sak som jag inte delar, eller det finns några saker jag inte delar. Jag delar inte identiteten på någon följare med någon annan. Jag håller mig till GDPR och andra regelverk och kredibilitet, och se till att det finns ett förtroende där ute för hur jag hanterar just er data. Men det finns också en Excel-fil, hjärtat i hur jag sätter upp mina analyser och gör mina diagram och så vidare. Den filen är mitt intellectual property. Inget märkvärdigt alls, men jag har tagit tid att bygga upp den strukturen där jag djuplodat går in i flera i bolagen med en lång checklista, och jag sätter egentligen upp alla finansiella nyckeltal i en egen regi. Jag använder inte någon extern datakälla mer än kvartalsrapporter egentligen, och matar in all data själv i min Excel utifrån vad jag vill titta på. Men det blir min lilla hemlighet hur den ser ut. Men tack för att ni är med så här långt. Och igen, jag ger ju inga rekommendationer. Det är bara så att jag tänker högt och delar min analys. Men det visste du redan. Så kul att du är med. Vi ses och hörs.